Hey, was kommt denn nicht wie ich da ja von mein Hockeyschule kann mein Trainer Jens Philipp mein Kumpel Philipp so mein Vater oder so mein Papa dann ja ich bor inte ens här i Leksand. Nej, du bor i Sigtuna, långt därifrån. På flera hundra år. Vi tänker typ Stockholm, en timme från Stockholm. Ja. Oh, nu är jag vlä. Nu är vi på väg till maten. Du, igår då satt en gammal gubbe här. Vet ni hur han satt? Han satt så här. Pappa. Han satt så här med sin mobil och tyckte pengar. Men visa den där gubben. Vilken gubbe? Den där. Alltså... Ni förstår inte vilket jobbet... Den här videon kommer bli riktigt kort. Det var för att vi är typ framme dit i Skåne. Vi ska och äta. Vi ska äta taco! Och nu har jag min fina läxaströja på. Filip där. Men vi imorgon... Så här har jag autograf. Imorgon har vi match. Men det är vad heter han? Jag kommer inte ihåg. Viktor Rask. Filip Forsberg. Nej, Viktor Rask. Ja. Aha. Här är Filip Forsberg. Liam. Vilket lag kommer du stå för? Blå eller vita? Jag kommer få lov att stå åt de vita. Varför det? För Jamiro tycker att han borde stå åt de blåa. Varför det? Jag vet fan. Ja, nu måste jag väl stänga av. Eller jag kan klippa så kommer jag tillbaka snart. Nej, vad fan. Ja, hej då.